hostile landing area. Please destroy the enemies. Jag kan inte döda mamma och pappa, fattar du väl? Vissa tror att jag är en idiot, men det är jag inte. Jag gillar inte förändringar, men jag gillar Sam. För Sam behöver Frida, precis som jag behöver honom. Så vad fan? Toalettpappret är slut. Va? Alltså ut härifrån! Nu! Vadå, ska du flytta nu? Var är Frida? Hon kommer inte tillbaka. Om inte du går härifrån nu så ringer polisen. Jag är Asperger, jag kan inte ändra mig. Du får hitta en annan jävla tjej som uppfyller era krav på att leva med dig, fattar du? En annan jävla tjej? Du måste hitta en annan jävla tjej till dig. Vad pratar du om? Sam gillar Simon, matlagning och lakris. Sam gillar inte hundar, senap och matematik. Låter du när du har sex? Va? Ibland. Ja. Senap eller ketchup? Ketchup eller senap. Vad ska du ha? Nej, attraktiv. Vad är det här? Det är flickvänns objekt. Det är mycket troligt att det blir tillsammans med min raka mosa. Så... Jag är en idiot! Bors! Gud, förlåt! Hur gick det? Du måste träffa min bror. Han säger att motsatser attraherar varandra och ni är varandras motsatser. Jag gillar inte att ta på folk. Men gud vad söta! Vad gör du? Du rörde vid mig. Jag gillar inte när någon rör vid mig.